Hallå, Felicia! Visst är de söta? Vadå, är du rädd för marsvin? Du kan ju inte läsa, bara fräsa. Det är faktiskt bråkstakstäver och de är annorlunda. Fast lika bra kan de vara. Jo, vi är här nu. Jag och Siv. Vi skulle träffa... Cerisia. Cerisia. Ja! Ja. Ja, välkomna upp. Okej. Hej. Jag heter Alva. Men alla kallar mig för Vava. Jag heter Siv. Jo, du har rätt, Siv. Egentligen är det på söndag. Men vi tycker inte det är så noga. Helgen börjar ju på fredagskvällen. Inte sant? Vill du att jag ska läsa en Lucia-vers för dig? Gulliga lilla Pollan, världens snällaste. Stanna, Pollan. Sitt. Varför har hon en bula på huvudet? Får vi bitas lite svagt på dig? Nej, jag letar efter min kompis. Det kan ju vara vad som helst, ju. Kan vi få en pepparkaka medan vi väntar, snälla? Nej.